kompisar och välkomna till en ny vlogg. Idag hade jag tänkt att vlogga, jag är riktigt taggad. Det är jullov, det är typ 26 eller någonting. Och idag ska vi shoppa på mellandagsrean och vi ska till Sasha. Vi ska ha disco. Minifest liksom, krök. Så jag tänker att ni får följa med. Och jag hoppas att ni är taggade. Jag har inte vloggat på länge så jag vet inte vad jag ska säga. Gudarna vet att det är så fucking svårt att starta en vlogg. Alltså det är lite så här konstigt, man sitter med sig själv och sen ska man bara börja prata jättehögt till en kamera liksom. Men jag är jättetaggad på vloggen. Jag ska ner och äta lite lunch nu. Och maten blev då falukorv med makaroner. Och hörni, det goda som finns att lägga majs och avokado på mat. Alltså det är jättegott. Så, nu är jag klar. Maten är nere, airpodsen i, västen är på. Nu fucking kör vi! Hey! Vad gör ni här då? Hänger med. Ah. Men vad vill du gå in i för butik? Aj, vad gör vi såhär? Hör ni le? Men jag vill köpa en latte också för jag har beroende. Oh, jag vet inte vad jag ska säga. Korvtjejen. Tack så mycket. Jag tar ju på den här dagen, det är faktiskt riktigt mysigt. Ja, det är helt bra faktiskt. Det är alltid bra smak. Är det inte mig? Men, gud, inte faktiskt. Vad är det för smak? Det är vit mocha latte, koffeinfri, utan laktos och grädde. Verkligen visco girl. Vad smakar? Visco girl. Mm. Och ni brukar inte gilla latte. Du gillar kaffe. Men den ska då köpa en till korv. Ja, jag vet. Lite mycket socker i den här. Nu ska vi filma. Nu ska vi gå ut på stan och köra intervjuer. Ja, va? Nej. Nej, vi ska nu köra pekleken för jag och Melina vet allt om varandra. Alltså jag lovar, vi säger att vi... Alltså lovar det enda grejen. Vi ska klara fem stycken i rad och ingen får peka fel. Blunda också. Ta fram höger hand så man inte hör vad man pekar. Okej, vem är största orren? Vem är galnast? Vem är mest taggad på Valdi? Nej, det är lite skit kanske. Nej, ja. Jag vill inte bort det. Jag vill vem spenderar med... Vem gillar, vem skulle ligga med, nej okej. Vem skulle ha med PH? Blunda, ja. Vem är smartast? Vem är bäst i skolan? Vem sover mest? Eller jag vet inte fan, jag får inte ställa roliga frågor. Ja men titta! Svarar vi rätt på alla? Ja, vad är det? Okej, så nu är vi i provrummet på Sara och man fick filma ju så. Jag har tagit en kjol, knallrosa linne och en mjukiströja. Så jag tänker att jag provar det så visar det på. Så här ser då kjolen upp. Jag vet inte, den var ju ja, men lite speciell så att säga. Jag kommer inte köpa den. Jag gillar den. Nej. Det matchar din emo-stil. Det är positivt. Nej, men... Jag vill inte på mig tröjan som mitt hår blev så länge så den fastnar på mig. Alltså what the fuck? Nu får jag ta den. Alltså den här går inte att få på huvudet, det är inte jävla huvud. Men alltså man kan inte köpa den. Har jag stort huvud då? Nej! Så här ser den tröjan ut jättefin men jag tror Idun har den som får köpa den. Jag gillar inte V-ringet så mycket. Är jag midi? Fan! Jag ska göra
Alltså... Så jag tog då sushi, men jag fick inte rätt antal bitar, så jag väntar nu på det. Chili mayo, soppa, er har inte kommit än. Tack så mycket. Men så är det perfekt. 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 Arriba! Okej, så nu är vi då på ICA och fixar lite läsk. För vi ska ha disco ikväll och då måste man ha läsk. För att man kan inte bjuda på vatten. Det är lite tråkigt för det kommer gratis att vara kranar liksom. Så då har vi lite fancy, lite... Jag tänker den här är lite goda. Den här gillar Iden. Jag tycker den här... Och det är sånt framlig, den var gullig. Är bäst. Den där suger. Men sen gillar jag att ha såna här. Här. Ja. I got you. Kan vi göra den här? Åh nej. Vad jag hoppas att jag undrar vad fan den är. Oh, ska jag bara ha festen här? Ja. Jag vill ha den, ja. Men... Oj! Usch! Ratatata! Ratatata! Jag har tagit frapp redan. Vi är hemma hos Sasha och det är någon som ringer på och knackar och det är inte hon. Jag skojar. Vi har låst in oss i hennes rum. Fy fan vad tändiga. Har ni stegen? Shh. Alla är helt tysta. Alltså jag trodde på riktigt att de drev, men vi har killröster där ute och de knackar på gärna. Så jag är så fucking rädd. För ingen av hennes familj är hemma, de är borta. Nej, jag vågar inte. Kan någon kolla? Nej, men jag vågar inte. De, tänk inte om de har en pistol, Melina. Jag gömmer mig. Man hörde en sån tomma killar. Okej. Nej, men Melina, kom igen nu. Jag gömmer mig. Fattar du om det här är unbart och du får på film? Ja, men det är inget. Viral. Hashtag for you, hashtag. Jag står här med en sax för jag är så fucking rädd. Men nu är vi inlåsta i alla fall, så det var inte så jävla bra. Jag tycker inte man ligger på sådär mitt i natten. Mitt i natten? Ja, men... Det är typ sex. Då är vi nu då. Men prova igen. Jag provar. Kom inte att hota mig med saxen. Så nu så har vi bara börjat fixa oss och sminka oss. Så jag och Mellan står där uppe. Och resten är där nere. Klockan är 6:30 och alla resten... Fuck! Klockan är 6:30. Och resten av alla tjejer kommer vid 8:00. De kommer lite när som helst. Det är en halv timme kvar och sen så ska vi ha disco helt enkelt. Nu kör vi! Like an answer gonna come. Truth is too revealing. Life is easier concealing. All emotions to the start on your heart going numb. I shouldn't be in drive more. I just wanna feel alive more. I feel hurt all the time, boy. I can't see straight.
I've been running on the freeway. Men vill like ni ha min dildo? Jävlar vad ful man blev. Jag vet. Vill du ha på dildo? Jag är skitfull i det här ljuset. Det är jättefint. Gotta be my someone. Vi vet exakt vilken din jävel vem du är. De slog alla vaxspeglar på hela gatan. Inte i den där kist. Är det varmt?